På söndag är det 30 år sedan mordet på Olof Palme. På torsdags eftermiddagen höll Palmegruppen en presskonferens för information om utredningen. På plats fanns förundersökningsledaren Kerstin Skarp, chefen för Palmegruppen Hans Melander och spaningsledaren Dag Andersson. Några sensationella besked hade inte utlovats. Gruppen drog en sammanfattning av utredningen och spåren. Men de berättade också att en fantombild som tidigare varit ett aktuellt spår inte längre gäller. Jag skulle också vilja nämna lite grann om den här figuren som jag förmodar att ni alla känner igen, känner till. Den är ju framtagen av våra kollegor på BKA, tyska polisen. Och den här bilden publicerades 6 mars redan, det vill säga bara några dagar efter mordet. Bilden har resulterat i någonstans runt drygt 8000 tips. Och sannolikt så är inte det här gärningsmannen, tyvärr. Det här har alltså varit en stor belastning för utredningen och jag vill därför ta tillfället i akt nu och försöka tona ner relevansen i den här bilden. Fantombilden gjorde att vi fick in oerhört mycket tips. Än idag. När vi ser då hur relevant den är i förhållande till andra bitar som vi lägger till då, så tycker vi att det inte längre finns någon anledning för oss att ta in sånt som bara bygger på den här bildens utseende. Men som jag sa förut, är det istället så att det finns andra omständigheter också som gör att någon med det här utseendet kan tyckas vara intressant, då vill vi givetvis veta om det. Palmegruppen sa också under presskonferensen att de fortfarande har gott hopp om att lösa mordet och att allmänhetens tips fortfarande är viktiga. Kerstin Skarp säger också att det kanske varit annorlunda om mordet hade skett idag. Det är en hypotetisk fråga, men hade ni löst mordet idag? Det är en mycket hypotetisk fråga och de kan nog inte få något svar. Finns det något som är ganska övertygad om det? Om det hade varit andra metoder då? Med allt från avspärrningar, övervakningskameror och mobiltelefoner. Ja, alltså det är möjligt att förutsättningarna har varit bättre och som du säger så hade ju naturligtvis funnits massor med personer som hade fotograferat där nere då. Men det är inte alls, man kan ju inte med säkerhet säga att det är absolut ingen garanti för att det skulle ha löst ändå.